Hej allesammans och välkomna till en ny omgång med Rensa smink med mig. Den här lilla serien är i tre delar där ni kommer få vara med mig och gå igenom varenda liten sminkprodukt i hela min sminkkollektion. Vad får stanna, vad är gammalt, vad är dåligt, vad är bra och vad åker i papperskorgen. Så glöm inte bort att kika på den här delen, ni är redan här, välkomna till det. Och så hoppar vi in när jag rensar alla dessa lådor med smink. Vi hoppar vidare till en av mina mest kaotiska lådor. Och den här är kaotisk på riktigt alltså. Jag vet inte fan hur det här blev så. Men här finns det så mycket att rensa ut. Är det något jag använder lite så är det alla mina läppprodukter. För att det blir så jävla överväldigande. Men jag ska göra ett ärligt försök att försöka rensa ut här så gott jag bara kan alltså. Den här är inte lika lätt organiserad som resten ska jag säga. För att här är det så kaotiskt så jag vet inte ens var jag ska börja. Så jag får nog bara börja riva här tror jag. Och se var jag kommer någonstans. För det första så är det tre stycken lip plumpers. Jag använder ganska lite lip plumpers. Men jag tycker de är väldigt intressanta att testa. Jag kommer rensa ut min hot shot ifrån W7 för att jag använder den så lite. Men jag gillar verkligen Huda Beauty-varianterna. Så de får vara kvar. Och det här får vara min lip plumper-låda känner jag. Jag kan putta bort den lite. Men den här rensar jag som sagt ut. Jag vet inte vad jag ska lägga allting som jag rensar ut bara, men jag får väl göra det här bakom mig kanske. Här är en tom liten pung. Den får försvinna. De här kan jag rensa ut. Det här är såna här, eller alltså egentligen inte förresten. Jag tycker de här är ganska nice. Och jag har ju ändå köpt dem. Det här är lip glaze heter de, men det är som en lipstain i såna här engångsförpackningar. Kanske också ska lägga den där i som är lite mer så här udda grej liksom som jag inte har så många av. Här kan också vara en udda grej som kan få ligga. Det här är från märket Klee. Och det är tre stycken då saker i den här. Det är ett lipgloss, lipoil och lippil. Sjukt bra. Alltså vansinnigt bra. Och jag tänker typ att det är också en sån här lite mer unik grej. Så den kan få ligga i den här då. Ja du. Oj, hela friden ska jag göra här. Jag har en del saker som jag vet att jag vill behålla. Direkt så här. Det här är alla Wet n Wild läppprodukterna. Som jag jobbar med mycket nu då. Och som är otroligt bra. Ni kommer få se mycket mer av de här. Och de kommer jag spara. Jag vet inte hur jag ska göra det här riktigt. Jag kanske jag får göra ett litet system här borta så länge. Sånt som jag vet att jag ska ha kvar. Här är ju då alla. Här är två tomma kartonger. Tre tomma kartonger. Frågetecken, är de helt tomma? Jajamän, ifrån Hiccup. Jag vet inte varför kartongerna ligger kvar. Men det gör de. Jag vill nog ha kvar alla de här. Men jag tror att jag plockar ut de ur förpackningarna. Jag har använt dem. Jag tror att jag har lagt tillbaka dem i kartong. För att jag tänkte att jag skulle göra typ en lipswatch-video med dem. Men det har liksom inte blivit av. Och så nu behöver jag inte ha kvar kartongerna. Men jag har alla de här som är här i. Är, nästan alla är använda vid något tillfälle. Som sagt, jag har plockat tillbaka dem. För att jag tänkte att jag skulle göra någonting. Men det är bara rest. De här i alla fall. Jättetrevliga ifrån Hiccup. De har gjort ett fantastiskt jobb när det kommer till läppglans och läpppennor tycker jag. Om jag inte missminner mig så är det 5 utav varje, eller är det 6 utav varje som de har släppt. Jag tror att det är 5 av varje. Och de kommer att få vara kvar. Så jag lägger dem också i någon typ av ordning här borta. Vad har jag mer då? Åh, gud, jag har fått typ ont i magen och titta på det här. Läpppennorna ifrån Anastasia Beverly Hills är supertrevliga. Jag har två neutrala färger som jag gillar. De här nya, jag har beställt några till färger. Jag har pratat om det här tidigare. Det här är något av det bästa som har släppts i läppprodukter på flera år. Och det är sällan jag säger något sånt för att läppprodukter är i slutändan. Du vet, bara läppprodukter. Men de här är så bra. Jag har faktiskt beställt 4 färger till. Men de ligger inte i den här lådan. I de här lådorna, alltså i de här. Fast en hitåt liksom, de här. Där är allt mitt oöppnade smink. De kommer inte jag rensa i den här rensa-serien. Utan där är sånt som jag kan göra content med. Eller som jag inte har använt än. Så där kommer jag att stoppa i de här sen. Men det är bara de där som jag har öppnade nu liksom.
De här juicy grejerna ifrån Tarte är skittrevliga. De här är också jättefina ifrån Sensai. Pratade om de här ju när vi pratade om läppstiften längst upp i första delen utav Rensa smink. Skitfina. Lumene. Fina. Jag vet inte fan. Ja, de här är jättebra men jag använder dem inte så mycket. Jag tror vi får rensa ut dem. Det är, Budgie har, de har släppt en ny sån här, så jag har den nya formulan i mitt skrivbord redan, eller i mitt sminkbord. Och den här är jättebra men jag har så jävla mycket läppbalsam. Så de får åka. Idun har superfina läppstift. Behöver jag kvar alla tre? Ja, det behöver jag. Det här från Sigma däremot använder jag typ aldrig. Har jag ens använt den här färgen? Det har jag inte. Då får någon annan den här från mig. För den är aldrig använd. De här börjar bli gamla ifrån Physicians Formula. Så de rensar nog ut. Det finns fler här i. Men de har som sagt blivit gamla. Den här också, satinläppstiftet ifrån Technic, var så där alltså. Så de rensar vi också ut. Här har jag ett till lipgloss ifrån Kaja. Och de har jag uppe på mitt smink. Där uppe vid snurrorna. Uppe på mitt skrivbord. Eller uppe på mitt förvaringsgrej. Så den plockar jag bara upp där uppe bland de andra. Samma sak med de här är ju jättebra. Lipoilen ifrån Makeup Mecca. Den här är skitfin ifrån Westman Atelier. Det är deras läpppalett. Och fy fan vilken fin formula. De här är verkligen helt ljuvliga. Läppstiften ifrån Bare Minerals är också helt fantastiska. Så de får också vara kvar. Den där rensar vi ut. Pixi Hello Kitty kollektionen. Finns inte att köpa längre. Ett läppstift ifrån Too Faced. Den är alldeles för mörk. Jag kommer inte använda den. Där var en till Bare Minerals. Den här har jag ju uppe på mitt smink. Där uppe på snurran också. Det här är Lifterglosset i deras nyaste färg. Som jag köpte nyligen. Det är Ice. Den släpptes relativt nyligen. Köpte den på normal. Jättefin formula. En av de finaste läppglansformula out there. Så den kommer jag också stoppa på uppe. Jag gillade typ inte Rem Beauty. Så den får åka. Det här är ett till. Vad heter det? Beauty Act läppstift, de är också uppe i mitt ton. Så den ska hamna uppe där också. Ni vet att jag sparade alla matta och alla satinläppstift från Beauty Act. För de är så bra. Så den får hamna uppe i tonet. Här var ett till liftergloss som har hamnat här nere. Det kommer säkert fler för jag har ganska många. Samma sak med Fenty Beauty glossen. De sparar jag också allihopa, det är mina mest använda gloss. Jag skulle säga, förutom läppoljor när vi pratar gloss, så är de här mina två favoritformulas. Det är alltså Liftergloss från Maybelline och Fenty Lip Gloss. De ska också upp i tornet igen. De här ifrån L'Oreal är helt ljuvliga. Det här är deras Glow Paradise läppstift. Jag har flera, jag har köpt dem i omgångar. Det är så här glossiga, återfuktande, mediumtäckande eller mediumpigmenterade läppstift. De får vara kvar. Kommer nog inte använda den så mycket. Här har jag ett till Charlotte Tilbury läppstift. Vad heter den här färgen då? Den heter Catwalking. Och de har jag ju också uppe i tornet. Så de får hamna där. Kaja läpppennorna ska absolut få vara kvar. Elo Cosmetics crayonsen till läpparna är ljuvliga. Här har jag en oöppnad Makeup Mecca. Jag tänker att om den är oöppnad så kanske den kan få hamna hos någon annan. Essence ljuvlig. Den här använde jag aldrig. Nathalie Berzelius pennan. Gammal. Art Deco röd är ju fin. Och den är skitfin från Art Deco. Kaja. De här sticken ifrån NARS är jättefina också. Min absoluta favoritläpppenna om man går tillbaka en lång period av tid. Det är Nude Beauty ifrån Makeup Store. Jag har säkert 4 sådana här öppnade. Det är liksom ett helt ljuvlig läpppenna. Som jag alltid använt mycket. Både mitt professionella makeup artist kit och mitt privata. Så den får ju vara kvar. Och sen har jag ett lip booster från Art Deco. Alltså en plumper. Så den hamnar i plumperlådan. De här har utgått ifrån Makeup Store. Så de rensar vi ut.
Här har jag ett till sånt Sensai läppstift. Den rensar vi ut. Alltså det är så svårt det här med läppprodukter egentligen. Här har vi ett till Hourglass. Den stoppar jag också på toppen. Är det här, ja, oh, det här är min favorit som heter Trace. Alltså jag visade ju det i första delen då. Det röda jag hade där uppe, men den här färgen är helt ljuvlig. Och det här måste ju vara något av det bästa som Hourglass någonsin har släppt. Så den hamnar också uppe på tornet. De här rensar jag ut. Det här är Kylie Cosmetics Kendall-kollektionen. Finns inte att köpa längre. Så det kan gå. Älskar gammal, älskar Elo Cosmetics igen. Lumene får vara kvar, läppstift. De här finns i tre färger. Jag har den andra, den tredje färgen i min handväska. Jag använder den bara häromdagen. Det här är egentligen från julkollektionen Beauty Act. Men jag hoppas att de någon gång kommer bli permanenta. Det är deras färgade läppbalsam. Otroligt återfuktande, glansgivande och mediumpigmenterade. Lite likt de L'Oreal L'Oreal läppstiften. Estelle och till det här läppglanset är så fint, men alltså jag kommer inte använda det. En till Maracuja Plumping Lip Gloss ifrån Tarte. Lip Oil ifrån Charlotte Tilbury. Här har jag en backup på en utav läpppennorna ifrån Elo Cosmetics. Sen stoppar jag någon annanstans. Alltså till mitt typ kit eller när jag ska sminka andra människor. För att den, jag har den här i också. Jag tror den har plockat bland den. Det här är i alla fall Dusty Pink som är en av mina favoriter. Så den hamnar där uppe. Beauty Act, trevlig. Här har jag en till oöppnad ifrån Makeup Store. Eller från Makeup Mecca menar jag. Den får också någon annan äga. Kaja läppplampen, jättebra. Ett till L'Oreal. Den här måste jag ha kvar, kolla vad fin den är. Det är ett färgat läppbalsam ifrån MAC. Det var en julkollektion, men jävla vad jag har älskat den. Ett color changing ifrån Essence. Och vad är det här då? Läppstift eller? Ja, det är de matta läppstiftet ifrån Rare Beauty som jag köpte nyligen. Fy fan vad den är fin. Jag måste köpa några fullstorlek av de här. För de är så bra. Så den får vara kvar. Ja, nej. Det går så där. Alltså, jag har rensat ut en del, men inte super mycket. Här har jag några oöppnade saker. De ger jag nog bort på en gång. Jag har så jävla mycket läppprodukter. Kaleidos Lip Treatment rensar vi ut. Kylie Cosmetics Lip Glossen, kommer jag använda dem någon mer? Kanske. Jag låter dem vara kvar och se lite och jag känner dem en stund. De här görs inte längre. Alla i M-läpppennorna, ljuvliga. Färg, den här är gammal som stryk. Läppolja från Florence by Mills var jättefin. De här. Fy fan vad bra de här är. Det här är liksom sommarfavoriten. Det är läppbalsam med SPF 50 från Bondi Sands. Det här ska med till Thailand ska jag säga. Utgått. Färgade läppbalsam, eller det här är det ofärgade, men läppbalsamen ifrån Fenty Beauty är absolut ljuvlig. Silkbalmet ifrån Huda Beauty, också fint. Alla de här älskar jag ifrån Glossier, men de här är också gamla. Jag har gjort slut på ganska många, jag tror att jag hade tre i min senaste Empties eller något. Och jag går igenom de här, men de här är så, de börjar bli gamla alltså. Så det får gå, den där är också gammal. Den här från Make The Make är så bra, men jag ser att den här läckt överallt. Det är deras lip oil. Frågan är om jag ska försöka torka av den och försöka rädda den. Jag vet inte hur mycket det kan vara kvar i den här, men den är skitbra. Den borde jag använda mer. Fin från Florence by Mills. Läppglansen ifrån Elo Cosmetics. Jättefina. Gammal. Och det här är ju då, ni vet, supervirala Black Honey från Clinique. Klart att den ska få vara kvar. Aldrig utan den alltså. Men så här har jag en hel hög då. Som jag överger. Och det är ju bra. Alltså jag måste ju få bort sånt som är gammalt och dåligt och så. Så jag tror att jag gör nu då den här som är här. Där tror jag att jag kommer lägga läppoljor. Eller läppfärgade läppbalsam, förstår ni. I den här flytande varianten. Så läppolja. Läppolja. Olja. Hade jag någon mer olja som jag hade plockat fram? Nej. Jo. Florence by Mills olja.
Sen här har jag då lite läpppennor. Här är ett läppstift från Makeup Store. Åh, det här är Raspberry. Åh, den är nästan slut. Den är så fin. Makeup Store Raspberry är ett vansinnigt fint. Den är typ slut så den får gå. Kylie Cosmetics. Det här är liquid lipstick i Kylie. Jag kanske ska ha kvar någon av dem. Jag är ju ingen liquid lipstick människa. Men helt plötsligt så får jag för mig det. Här är ett till av läppglansen ifrån LA Cosmetics. De ska vi ha kvar. Ja du, jag tror att jag gör en liten hård. Jag tror jag gör en liten hårdrensning här nu på läpppennor. Ja och nej, så får ni fråga om det är någonting. Russian, Kylie Cosmetics behåller vi ändå. Essence behåller vi. YSL tar vi bort. LA Cosmetics, Art Deco älskar jag. Burlesque given. De här nude sticks. Oh, de här nude sticks pennorna lite på cheekbomen. Jättefina. Makeup Mecca, Beauty Act, där är den andra favoriten ifrån Makeup Store Natural. Den är lite brunare och lite mer mörk än vad Nude Beauty är. Otroligt given. Huda Beauty, Cherry Essence, Rem Beauty, den ser vi ut, det orkar vi inte med. YSL, alltså fan bryr sig. Charlotte Tilbury, Urban Decay kan vi rensa ut då. Art Deco kan få vara kvar. Charlotte Tilbury. Den här är från Clarins, är sjukt fin. Den är fin. Crayon igen, fin. Chocolate cheesecake och en matte. De här rensar jag ut. Och då lägger jag också i då alla mina läpppennor från de andra. Och jag menar, nej, nu tog jag några läppglanser. Det är väldigt mycket läpppennor, men det är ingen sjuk mängd läpppennor, tycker jag. Eller tycker ni det? Jag lägger oljorna här bak så länge. Den här kör vi undan lite, så ska vi se. Här är då, egentligen så var det här läppglansfacket. Det har det ju inte blivit, det har blivit lite allt möjligt. Och jag tänker att jag nu får rensa ut lite. Den här använder jag inte. Lip Plumper ifrån Eveline Cosmetics kan få vara kvar. Använder inte. Limited Edition Gloss kommer jag nog inte använda. All I Am Glossen är jättebra. Här är min absoluta favorit Lip Plumper. Om ni undrar liksom vilken är the best of the best, då är det Buxoms Plump Shot. Det är enligt mig den bästa plumpen om du bara vill ha en plumpande effekt. Alltså att du vill ha att läpparna ska upplevas som större och så. Då är det den här som är absolut bäst. Inget snack om saken. All I Am ska vi ha kvar. Här är de andra två färgade läppalsen, men ifrån Fenty Beauty då. Jag har både Latte, som är då Latte Lips, som är den lite mer brunare, och Pinch Me. Fy fan vad de är bra. Så man får hamna vid läppoljorna då. De här lägger jag också vid läppoljorna. De här pratade jag om på när vi pratade längst upp där uppe på första hyllan bland mitt smink här. Första rensningsvideon, så är det här Lip Boosting Serumet från Beauty Act. De är så bra. Och de är mer som en olja. De här görs inte från Makeup Mecca längre. Primer kommer jag nog inte använda. Åh, här är en av mina läppoljor från Clarins. Man får också åka överst. Claudia kommer jag nog inte använda. Här är en till Hydra Lip Booster från Art Deco, får vara kvar. Sigma-oljan, den får absolut vara kvar. Här är en till plumpande gloss ifrån Makeup Mecca. Här är en till Kendall Kylie Cosmetics, kommer inte använda igen liksom. De här är ju helt ljuvliga. Juice Bomb från Essence, de kostar typ 13 spänn på Lyko. Och det är en av de bästa läppglansen som finns alltså. Den här är skitgammal, det är Makeup Store. De här använder jag aldrig speciellt mycket, de här ifrån Milk. Det är inte för att de är dåliga, jag tycker bara att det finns bättre. Så den får åka. Gammal Anastasia. De här ifrån Isadora. Det här är alltså Twist Up Gloss Stick. En av de billigaste sakerna på hela marknaden. Finns i en miljard färger. Och de är så jävla bra. Jag har sparat några stycken sådana. Jag fick alla
ifrån dem. Och jag är så tacksam och glad över det. Men jag kan inte använda alla. Och den är bara så bra. Pures liquid lipstick är också bra. De här juice glossen ifrån NYX är också bra. Limited edition butter gloss. Gammal. Använder inte från Hourglass. Gammal glossier. Liquid, eller vet du det, limiterade editions ifrån MAC jag kommer inte använda. Jag kan säga att nu är det fullt på mitt bord bredvid, på allt jag har rensat ut. Åh, här var ett till Dusty Pink, det här är ett av mina favoriter ifrån, vad heter det, satinläppstiften ifrån Beauty Act. De ska upp på toppen. Limiterade edition igen. De här Hydra, eller vad heter de? Jag kommer inte ihåg vad de här heter, men det här är typ Charlotte Tilbury's liquid gloss slash collagen bath någonting. Typ som läppolja i alla fall, så de får hamna där. Rensar ut, där är en till hot chili. Art Deco, vilken färg, åh, den här är fin. Den ska vi ha kvar, vad har jag lagt de andra då? Jag känns som att jag har sett dem här någonstans. Läppolja ifrån Viv. Här är en till sån collagen grej från Charlotte Tilbury i full storlek. Nu ska vi se, utrensad den, ja. De här Clarins läppglansen är ju kultprodukter, alltså kult läppglans av en anledning. Alltså de här är så jävla fina, använder alldeles för lite. De är så bra. Här är ett sista, LO Cosmetics. Använder inte... De här är ju fina och inte limiterade från Beauty Act. Använder inte. Pat McGrath gammal, limiterad. Använder återigen inte Nathalie Berzelius. Den här var alldeles för orange för mig. Glossier kan gå. Pat McGrath gammal. En till sån här Maracuja Oil från Tarte. Svin, fin. Nu är det fullt på mitt bord bakom mig. Buttergloss från NYX är ju unbelievable. Samma sak med This is Milky Gloss. De är lite mer pigmenterade. En mini Clarins. Den kan jag lägga i mitt mini smink. På andra sidan. Dazzle-glossen från MAC är så fina. Ilia, jättefin. Superfin. Använder inte. Gillade inte Ren Beauty så mycket. Här är ett till Instant Bare, det är mitt favorit läppstift ifrån Beauty Act och mitt mest använda nude läppstift någonsin. Jag har letat efter det. Läppoljorna ifrån Kylie Cosmetics gillade jag faktiskt jättemycket, så de tror jag faktiskt att jag ska ha kvar. Det här är ett vanligt läppstift ifrån Hourglass och de här är så fina. Jag tror jag lägger den på toppen bland de andra Hourglass-produkterna. Använder inte. Gillade de här från Pat McGrath, men de är så jävla otympliga, små hjärtan. Det här är de här melting lip powder som jag pratade om tidigare, som jag har i minisar, som jag la i minihögen. Och sen så är det glossy lip glow i balm från NARS, svinfin. Hydra lip boosten från Art Deco får också absolut vara kvar. Och sen är det lilla pungen till den här ateljärgrejen, den får också gå, så jag sparar dem inte i det. Och där har ni läpplådan, hörni. Jag tänker att jag skulle behöva en sån här låda till läppstift. Men jag börjar med att lägga alla mina gloss i den här, tror jag. Och där, hörni. Har ni min läpplåda, och jag ska säga det att jag rensade ut väldigt, väldigt mycket ur den här. Mycket mer än vad jag trodde att jag skulle göra. Så låt mig visa vad jag rensade ut för någonting då. Så här mycket läppprodukter rensade jag bort. Och det är fan mycket grejer i den här. Så den här känner jag mig riktigt stolt över. Läppprodukter är en av de sakerna som gör mig mest överväldigad av allt smink jag äger. Så det blir jag faktiskt jätteglad över, att jag lyckades rensa ut så här mycket. Very good job. Vi fortsätter rensningen med den här. Och för er som inte vet vad det här är, så är det här min glitter- och pigmentlåda. Och mycket i det här blir inte gammalt. Typ glitter och sånt är ju liksom inte organiskt material på det viset. Så det blir inte dåligt. Men jag tänkte att vi skulle städa dem lite och plocka ut lite. Jag har lite flytande produkter här uppe som är dåliga.
Så jag tänker att vi kanske börjar nederifrån. För en gångs skull nederifrån. Vad var det för ord då? Men här först och främst, alltså för det första så är det ju kaos i de här lådorna. Jag vet inte ens när jag städade de här sist. Och jag brukar inte rensa de här lådorna, men alltså de är kaos nu. För det första så har jag massa såna här små stenar och så. Och de skulle jag behöva förvara på något annat vis. Så jag lägger dem lite, jag har smycken här bredvid. Jag tror att jag lägger ur alla små stenar. Sen är det lite här i. Här har jag bland annat de enda produkterna kvar tror jag från Shein, whatever. Jag handlar inte därifrån, har gjort tidigare innan jag visste bättre. Men det är inte ett företag som jag verkligen vill stötta eller sådär. Och jag vet inte, de här har jag inte använt sedan jag testade dem för typ några år sedan. Så de här ska vi absolut förlänga. Så de, jag får förflytta mina smyckeskrinet därifrån. De ska vi definitivt slänga. Sen har jag några såna här Colourpop glitter gels. Och alltså om de inte har torkat ut så tror jag att jag kommer behålla dem. För ibland går man igenom ganska mycket glitter till typ så här, ni vet, Halloween och så. Och det är ändå glitter, men det är glitter gels, så de slutar ju fungera lika bra. Men de här är inte så gamla, så de är fortfarande gamla. Men åh, den här är så fin. Men de är inte så gamla, så jag tror att jag ska ha kvar dem så länge de funkar liksom. Åh, hur fin. För att jag tänker typ att, som sagt, den dagen man gör något glittrigt och vill ha typ glitter i hela håret eller någonting, så det är bra att ha lite sån här som man inte är så rädda om liksom. Så de får nog vara kvar. Här har jag också då alla de här. Alltså jag har några dubbletter här som jag egentligen inte behöver ha. De här till exempel är samma. Alla i de här små tillbringarna, eller vad man ska säga, de är från ett märke, ett norskt märke. Så här ser de ut. Glitter Eco Lovers. Och de här har jag köpt på Lyko. Jag har köpt allihopa. Men jag tänker kanske, för jag köpte liksom alla deras kit. De här tre till exempel. Nej, de här två är samma. Så jag tror att jag rensar ut. De här är inte så riktigt samma. Hur som helst så tror jag att jag rensar ut de som är samma. Frågan är ju bara vilka det är. Jag tror att de här är samma. Och så vet jag, jag har en vän som heter Jenny. Och hon älskar glitter. Så hon kan få dubbletterna. De här är samma, va? Jo, de där är samma. Ibland så kan de vara samma färg med olika storlekar på glittret. Så man får vara lite förnulig. Är de här samma kanske? Nej, men alltså jag märkte det när jag hade börjat använda de här ett tag. Så att därför skickar jag inte tillbaka. De här är också samma. Är de här också samma? Nej, jag vet inte. Och så har jag köpt dem i olika tillfällen och så har jag inte tänkt mig för. Det är de. Så att jag tänker så. Det ligger lite stenar och sånt här i botten. Jag kommer ta ut de här och rensa dem. Alltså typ torka ur dem och så. Men jag orkar inte det. Ni vet att ni har ju fått en hel del rensa nu. Det här har tagit så många dagar att filma. Så att jag tänker typ att jag får väl ta en städomgång sen. Men jag plockar i ordning i den här lilla nedersta glitterlådan då. Och ser vad det blir utav det. Ser ni någonting? Eller jag är så högt upp så vet inte vad ni ser. Och sen är det några av de här små. Alltså de är så gulliga. Kolla. Och det var ett litet kit som jag köpte vid något tillfälle. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag har haft de här ett tag. Men som sagt, glitter blir ju inte dåligt på samma sätt som till exempel ögonskuggor blir. De här två är glittergels, alltså som fäster glittra, glitterglue typ, och det är den här också. Så de får vara kvar. Jag tänker kanske, jag vet inte riktigt vad jag har här i, men när vi kommer längre ner i den här, kanske inte den här videon, jag vet inte hur lång tid det tar. För att här är ju alla mina paletter här under sen. Men längst ner har jag en miscellaneous låda som har lite glitterglue och sånt, så jag kommer nog lägga dem på samma ställe. Här har jag också två stycken glitter ifrån MAC. De gör ju så roliga glitter. De säljs bara på MAC Pro Store eller MAC Pro Store eller på nätet. Men det är små hjärtan och lite så. Lite chunky glitters. Jag tror att jag gör så. Och sen har jag lite stenar ifrån Glitter Nisti. Jag ska stoppa i de här fint så ska vi se.
Så här tror jag att jag gör. Och sen så, jag hoppas att ni ser något sån där. Så kommer jag att fylla på med fler såna här strassstenar. För det finns fler där uppe. Så det blir den understa lådan. Där rensade jag som sagt mest ut. Jag ställde alla glitterglud vid sidan om. Jag tänker att jag lägger dem på samma ställe sen när jag har alla samlade. Men jag rensar ut några stycken då som är dubbletter. Men de ger jag helt klart bort. Det är inte riktigt en hygien hazard heller så. Sen så har jag alla mina Nyx Nyx glitter. Sen har jag lite pigment här ifrån Gloss Gods. De här görs inte längre, men de är absolut ljuvliga. Så de kommer jag ha kvar. Sen har jag också ett pigment här ifrån MAC. Och jag kommer lägga dem i en pigmentlåda lite längre ner. Som jag har. Mina favoritglitter kommer ifrån ett finskt glittermärke. Som heter Glitternisti. Här ser ni att det har varit lite explosion i lådan. Återigen att jag behöver rensa ur. Men här är mina favoritglitter ifrån Glitternisti. Här är också ett pigment ifrån Makeup Store. Det är ett av mina favoriter. Deras multidust i Mirage. Fy fan vad jag har använt den här. Men jag tror inte att den görs längre. Eller jag vet inte om den gör det. Jag tror typ inte det. Men får se. Undrar om jag ska göra lite så här kanske. Vänta. Åker ni ner nu? Så. Om jag sätter er lite längre ner så kanske ni ser bättre. Jag måste bara. Nu blir jag orolig att kameran ska åka ner. Så jag ska bara fästa den här. Ni står ju på en grej. Men här är i alla fall mina favoritglitter från Glitternisti. Jag ser här också en våning upp att det ligger ett. Det här är mitt absoluta favoritglitter ifrån Glitternisti. Det är multichrome eller vad heter det? Holographic glitter. Och sen har jag också en Nyx glitterpalett. De här görs inte heller. Men fy fan vad jag älskar dem. De brukar komma lite då och då. Alltså den här formulan i olika färger. Så jag låter det vara så. Jag kommer behöva plocka i ordning här sen, tror jag. Ni får se hur det ser ut när det är färdigt. Sen här då är det en Pro Longwear Paint Pot ifrån MAC. Den borde kanske inte heller vara här. Stjärnor ifrån H&M, de lägger jag nere vid strassstenarna. Sen tror jag också att jag lägger dem här nere vid strassstenarna. Det är från Essence också. Små stjärnor. Alla mina strassstenar ifrån Makeup Store. Jag har inte så många. Jag har tagit slut på dem. Det har varit så jävla inne med strass liksom. Så att jag tror att jag lägger dem också nere. Tidigare har jag haft alla färgerna, men jag har fan gått igenom det. Så jag sätter dem här nere också, tror jag. Jag ser hur mycket strass det är sen ifall jag behöver plocka om igen. Men annars då, vad har jag? Makeup Store har jag ju. Här har jag en till strass. Strassstenarna ifrån Makeup Store. Men här är glitter ifrån Makeup Store. Och de har jag allihopa en våning upp, så det ska jag göra i ordning. Annars har jag blandade glitter i den här lådan. Det är lite H&M. Det är lite W7, det är lite, jag vet inte riktigt. Det här är Kiko. Den här borde inte heller vara här, det är en vattenaktiverad eyeliner. Jag har också tre stycken glitter ifrån märket Färg, som inte finns längre. Men det här är några av mina favoritglitter med. Det här är ett iridescent, alltså det är vitt. Så här ser ni ju, men det slår riktigt blått och så. Och den här. Det här är ett rött och guldigt med lite grönt i sig. Låter sjukt konstigt. Men det här är så jävla fint. Shit, så fint det är. Så de här kommer, det här får vara bland glitterlådan sen. Alltså där jag inte har så många av ett och samma märke. Jag har lite Essence, gamla H&M. Och så, men som sagt, glitter blir inte direkt dåligt. Och jag gör ju emellanåt ganska mycket crazy makeups. Så jag låter dem vara. Nästa låda, och det här är så dumt för den här är, ser ni, det här är en sån här som man egentligen kan ha uppfälld lock på toppen. Men här är då alla mina Makeup Store. Och för det första så är det två stycken här från Illa Maska. Det här glittret från Illa Maska är ju ljuvligt. De sätter jag en våning längre ner. Glitter eyelinerna ifrån Makeup Store är gamla alltså. Så jag kommer nog faktiskt att slänga dem alla fyra. För att de är gamla alltså. Det är ju två år, och gud det är längre sen. Det är mer än två år sedan jag slutade, för det i maj så är det två år sedan jag började jobba med sociala medier på heltid. Det är mer än två år sedan som jag slutade jobba på, oj, slutade vara butikschef på Makeup Store i Göteborg. Så då köpte jag, köpte dem innan jag slutade jobba där. Så ja, annars är det då mina Makeup Store glitter här då. Jag ska ploppa tillbaka de här. Som jag hade här också. Jag tror att det kommer något mer säkert. Den gamla förpackningen som är från tidernas begynnelse är de runda. Sen är det här fullstorlekarna. Och det här är från Minikit som de hade. Sen har jag deras, vad heter det?
pressade glitter som är helt fantastiska. Lyko äger ju numera Makeup Store. Och de här har inte släppt, alltså de har inte, vad ska man säga, de finns inte att köpa än sen typ makeup, alltså de är slut i lager och jag vet inte om det betyder att de inte kommer komma tillbaka eller vad de gör, men de finns i alla fall, då jävlar inte att köpa. Och jag älskar ju min catcall här, jag ska visa när jag har lyckats ställa in den här bara. Som sagt, den ska egentligen vara på toppen. Så jävla dumt. De här akryllådorna som jag använder nu förresten, det är Muji. Men just de här varianterna görs inte längre. Synd, för jag hade gärna kunnat tänka mig att köpa 100 stycken till. Jag kommer få lyfta på den här övre, kolla. Om jag ska få in den. Så. Ha. Makeup Store in the flesh. Men jag älskar Makeup Store glitter, de har alltid varit sjukt duktiga på det. Men jag önskar i alla fall att jag kunde köpa fler såna här från Muji. Men jag tror inte att de gör exakt de här längre. Jag borde kanske titta på det. För de här är sjukt bra. Nästa låda då så har jag alla mina Suva Hydra Liners. För er som kanske vet så är ju mina favoriter numera Gloss God. Så jag tycker att de är bättre än Suva Beautys. Jag kan stoppa i den vita ifrån Grimma. Där. De här är absolut ljuvliga. Kommer ha kvar allihopa. De blir inte heller. Jag kan plocka ner den här också. Det här är vattenaktiverade liners ifrån Anastasia Beverly Hills. Det här är... Jag använder dem inte så mycket för jag använder Gloss Gods mest. För jag har så många från Gloss Gods. Och de ligger i en låda längre ner här nere. Men kanske om jag får tag i fler såna här. Då ska jag, eller om det blir mycket plats här nu. För jag ska rensa ut mycket. Då kan jag kanske flytta upp dem. Men just nu så bor Suva här. Och det får de göra just nu. Jag kommer som sagt göra en organiseringsvideo mer. Med mitt smink. Alltså jag har köpt lite nya. Till exempel... till mina paletter här under som ni snart ska få se. I den här delen eller nästa, jag vet inte riktigt hur jag lägger upp det. Men ni kommer få se när jag rensar ut mina paletter. Då har jag köpt lite så ni kommer liksom se när jag får sätta upp tavlor och sånt här inne. Nästa i alla fall är mina, först är det en liten glitterpalett ifrån. Den där kan vi också stoppa. Vänta. En sak i taget, Margareta. Jag stoppar, det här är Beauty Base vattenbaserade eyeliners. Den kan ju få vara i samma låda. Annars är det glitterpalett ifrån H&M. Och alla mina glitter eyeliner ifrån... vad heter det? Urban Decay. Och Urban Decay kommer ju inte längre finnas kvar i Sverige. Vilket är, det är katastrof. Ni vet det, vi har pratat om det så mycket. Men så länge de här funkar så kommer jag ha dem kvar. För det är mina favorit glitterliners. Och jag hoppas verkligen att de kommer gå få tag i på något vis. Men de får vara kvar. Sen har jag också alla mina tre... paletter med från Pixie. Det här är enligt mig en av de bästa pressade glitter på marknaden. De är helt sjukt fina. Och de får ligga så. Sen har jag då mina fyra såna här krämglitter som jag pratade om ifrån, ska se här. Ifrån Colourpop innan. Det här är Kimchi Chic. Det här är mina favoriter. De är så fucking fina. Jag har alla fina, fyra färger. Jag har gått viralt på dem några gånger. Så de går typ inte få tag i just nu. I'm sorry. Men de är ljuvliga. Och här är en perfect primer från Gloss Gods för att fästa pigment och glitter. Den kommer få ligga vid de andra gelarna. Men... sen har jag också Viva La Divas glitter eyeliner. Ni ser att det finns en blå, röd, grön, silver, rosa, brun, multi. Den är också iridescent och guld. De är nog kanske, de borde egentligen flytta ner en våning. Så jag har alla glitter. Oh no. Glitter eyeliners på samma ställe. De är nog, eller de är gamla. Men så länge de funkar så jag pallar inte bry mig. I'm sorry. Alltså jag vet att jag borde bry mig och så. Men jag gör inte det. Funkar de så funkar de. Jag är för fan inte gjord av pengar. Jag kan inte köpa nya i alla färgerna. Och det är man, fuck it. Så här finns det i alla fall. Jag kanske ska sätta alla såna här lim då. I den här. Här kommer det ju att finnas en plats. Jag har fler lim som sagt någon annanstans. Som jag kommer ploppa upp här sen då. Blup, blup, blup. Vad ska vi se här. In you go. Sen här så har jag... alla mina stila, alltså de här har ju, ni som vet, ni vet, det här är ju liksom flytande ögonskuggor, antagligen de bästa som finns. Och de här funkar fortfarande, jag använde dem för inte så länge sedan, men de här är så jävla gamla. Alltså jag tror att jag har haft dem 3 rensningar på kanalen och jag gör ungefär
ett om året. Eller kanske två ibland. Om jag rensar mycket typ som när vi flyttar och så. Samma sak med de här. De här är dock inte lika gamla från Makeup Source. Jag låter dem vara. Men de här från Stila. De får allihopa åka i papperskorgen. Stila kommer till Sverige nu. Har jag hört. Jag vet inte när eller hur eller så. Då får jag väl köpa mig några nya. För det här är verkligen de bästa glitter liquid ögonskuggorna som finns. Men oj. Gud, kolla. Makeup Store såna här. Har spruckit i locket. Fan, de här är dåliga alltså. Okej, jag var bara tvungen att se när de här släpptes. Det är 2 år sedan. De här är skitfina. Oj, vad fina de är. Finns de här att köpa? I sådana fall är det då på Lyko. Eftersom Lyko äger Makeup Store. Då kommer ni inte ångra er. De här är skitfina. Men de är fan över 2 år gamla. Och i krämskuggor så alltså, jag kan inte. Glitter eyeliner är en sak. Jag använder det nästan alltid bara i typ mitt crease eller sådär. Alltså liksom för att göra cut crease. Alltså så. Skimriga skuggor använder jag över hela locket. Och de är väldigt nära min vattenlinje. Jag vill inte. Jag vill inte. Och då tror jag att jag tar den här lilla paletten här. Jag ska se. Och se. Jag har 2 sådana här från NYX, du vet, som jag visade tidigare. Vart de nu var någonstans. Här. Och jag undrar vart den andra är. Jag får inte plats med den där. Rumpa också. Men jag undrar vart den andra är NYX. Oj, oj. Fest för fan. Fan vad intensivt det blev nu. Men jag vet inte vart. Hon får väl ligga där så länge då. Jag vet inte i alla fall. Alla mina såna här gamla Shein skuggor. De här har jag bara typ aldrig rensat. Men jag använder inte dem och de är också skitgamla. De slänger vi ju givetvis. De här är helt fantastiska ifrån Rimmel. Wonder Swipe. Men de är också jättegamla så de får åka. Vi ska kolla hur de här ser ut från MAC. Och jävlar, det ser ut som att de fan har någon spytt i dem typ. Ser ni vad delade de här är? Det ser ut som, jag vet inte. Det ser ut som fan i alla fall. De får också gå från MAC. Svinfina. Fan. De här får också åka ifrån Pixi. De här är också jättegamla. Men för fan, de här är också lika fina. Alla de här skimmerskuggorna är jättefina. Här var en till MAC som får gå. Den här är inte så gammal för att jag fick en ny relativt någon gång förra året tror jag. Så att då bytte jag ut den här, alltså den gamla som jag hade. Och det var det. Jag tror att jag gör så här, jag låter den där vara tom lite. Nu ska vi se här om jag kan få i den här jäveln. Sen tror jag att jag lägger den bakom här glitter eyelinerna. Och sen är det då de där små pigmenten som jag la ur. De rensar jag ju inte ur. Alltså typ de här och så. De behåller jag. Men jag ska lägga dem ner i en annan låda. Och sen får vi se vad vi. Oj, nu slog jag till er igen. Får vi se vad jag gör med dem. Men så här blev det alltså. Och jag rensar ut alltså riktigt mycket. Allt det här slänger jag bort. Ska vi se. Och allt det här lägger vi bort. En hel näve. Alla dessa. Denna. Alla mina stilar. Det här gör ont ska jag säga. Fy fan ont det här gör. Alltså alla de får åka. Alla eyeliner får åka. Kyglamgrina. Va? Sen är det då som sagt då. Lite glitter som min vän Jenny får. Och lite pigment som jag, ni kommer få se de här senare tror jag. För att jag lägger bara ner dem längst ner i en låda här. Där andra pigment är. Och så får vi se vad jag gör med de här två. Vad ska man säga, backarna här uppe. Och sen så har jag på toppen här så ligger det några strassstenar. De lägger jag bland strassstenar. Sen har jag eye stickers. Jag lägger väl dem i den översta. Det är väl lite konstigt då. Och sen har jag, det här är små. Det här är egentligen nail art, men det här är, ja men det är smink ibland, små frukter. Jättegulliga, de lägger jag också där. Och den är egentligen städad, det ska jag säga. Det var jävligt länge sedan som den här var städad. När jag flyttade så bara ställde jag ner de här som de var liksom. Okej, explosion. Någon gång ska jag torka ut dem. Kanske till nästa gång vi rensar smink. Om jag inte orkat innan dess. Dags för ögonskuggspaletter. Och jag har alltså 3 stycken överfyllda lådor med ögonskuggspaletter. Och är det någonting som jag hoardar så är det ögonskuggor. Men alltså det har blivit det har blivit det här. Och det är liksom inte riktigt hållbart. Så jag ska försöka göra det här så snabbt jag kan. Men jävlar hörni. Ögonskuggspaletter. Jag har gjort lite plats här vid sidan om. Jag kan putta in den här också lite över här kanske. Så kan jag lägga utrensat där kanske. Jag vet inte. Jag tänker att jag börjar någonstans.
Jag gillar verkligen de här från Colourpop. Men jag använder aldrig de här längre. Det är alltså de färgade paletterna. Alltså det är regnbågspaletterna då. Alltså det är en lila, en blå, en grön, en röd, orange och en gul. Men alltså jag använder dem aldrig. Jag använder i stort sett aldrig Colourpop. För ni verkar inte bry er. Alltså när jag har gjort en hel del Colourpop-content på min kanal. Men det är liksom inte så... Ja men ni tycker inte det är så kul, det blir inte så mycket visningar och så. Och allt handlar inte om visningar, men visningar tyder ju på att jag har gjort någonting rätt och att det är någonting som är roligt. Och ni har inte tyckt att Colourpop är så kul. Så, bye for now. Mina kimchi chick-paletter älskar jag. Den här är helt ljuvlig, den gröna. Och de är bara så jävla bra, de får absolut vara kvar. Jag lägger väl dem här borta, jag lägger dem utrensade här. Mina Juvia Space-paletter får vara kvar. Det har varit, de här är ganska nya, Mavs och Violets. Jag har en liten grön också, vet ni vad den är? De köpte jag i London förra året. De här, fan, det här är min Zulu-palett. Det har varit en av mina favoritpaletter i jättemånga år. Men fan, de här gamla alltså. Jag vet inte vad, fan, fuck it, jag rensar ut dem. De är gamla, jag behåller de här små för de är jättetrevliga och inte speciellt gamla. Jag rensar ut båda mina limiterade edition Colourpop-paletter, Powerpuff Pringlar och Barbie. Jag har gjort video på båda kollektionerna, jag har använt dem en hel del efteråt. But I will not be using them. I think. Jag har... alla mina fyra LA Girl Pro-paletter, eller om man ska säga, de här är jättefina. Jag kommer inte ihåg hur gamla de här är riktigt. Den här har jag inte använt ens, den bruna. Men de här två... De här är inte speciellt gamla. De här två, de släpptes för inte så länge sedan. Men de här två börjar fan att bli. Jag använder inte dem ofta. Jag gillar de här jättemycket, men... Jag kanske ska ha dem kvar för lite referenspunkten då. För vi har pratat mycket om de här på kanalen. Ja, jag får plocka över allting. Jag inser det. Lyko-palett, alltså den är sönder som ni ser. Därför använder jag den inte, för jag orkar inte hålla på. Så jag skiter i det. En Rose Tinted ifrån Berry M. Älskar Berry M. Den får absolut vara kvar. Revolution. Alltså du vet. Den här är fin. Men den här görs inte längre. Glitter Goals ifrån NYX. Den borde hamna bland glitter här uppe. Jag lägger den uppe vid glittrarna. En Technic-palett, återigen. Den här har jag haft i typ en Testa GK's Ullared Dollar Store smink eller så. Den är helt okej, men det är ingenting som jag tenderar att använda. Det här är Lunar Beauty som är Manny MUA's märke. De släppte typ en liten adventskalender-ish som jag bestämde mig för att inte öppna på kanalen. För att det var liksom det här som var hela. Men jag har inte hunnit använda den än. Så den här ska jag absolut ha kvar. Och så de där UVS Place-paletterna som jag pratade om. NYX Ultimate Shadow, den är fan gammal alltså. Men jag tror den funkar bra fortfarande, jag använder den här om veckan. En liten Natasha Denona ska jag såklart ha kvar. Sen har jag då en till Revolution. Fuck it. Jag har alla mina såna här Biers Cosmetics, vad heter det, glasspaletter. Och de här är så jävla fina, alltså... formulan på de här är magnifika. Jag vet inte riktigt hur det står till med BH Cosmetics alltså. De gick ju i konkurs, men sen köpte ju Makeup Revolution upp dem, så jag tror att de finns fortfarande. De här var limiterade eller så, men jag tror, jag vet inte, jag använder dem ändå ganska ofta fortfarande, typ när jag livear och sådär. Och de här är verkligen helt fin. Den här gröna som heter Pistachio är min favorit, som ni kanske kan förstå. Ja, de får vara kvar. Någon liten hoarder måste det få finnas kvar i mig. De här vann ju årsfavoriter hos mig, Pures paletter. Det är alltså Wednesday, Thursday, Friday och Saturday. Absolut ljuvliga, får såklart vara kvar. Alla mina Beauty Bay paletter får också vara kvar. Det är ingen snack om saker. Det här är något av världens bästa formula. De vann också årsfavoriter varje år. Är med helt ljuvlig formula på dem. Och jag har jättemånga fler såna här. Här är en till Beauty Bay i en låda längre ner. Så de får vara kvar. Sen har jag... Ja, de här kan ju få åka. Det här är Sample Beauty. Jag använder aldrig de här längre. Hur fina de än är. They can go. Jag har massor utav Makeup Mecca. Ni vet att jag älskar Makeup Mecca. Men... Jag måste nog gå igenom här vilka som fortfarande finns att köpa.
För ni blir ju då tokiga när jag använder paletter som inte finns att köpa längre. Och ja, men jag ska behålla, jag gillar verkligen Makeup Mecca. Jag gör också mycket Makeup Mecca content. Jag vet också att ni tycker väldigt mycket om det. Makeup Mecca är ju ett väldigt, väldigt billigt norskt märke som gör väldigt hög kvalitet på sina grejer. Svinbra tycker jag. Men jag ska rensa ut dem som inte finns att köpa längre, för då kommer inte jag använda dem ändå. De tar bara plats, men jag har ju en hel del. Det kommer säkert några till. Fram tills dess så får, åh hej och hå, så får de vara kvar. Favorit från LO Cosmetics. Favorit från LO Cosmetics. De här är så sjukt fina. Alltså de är så fina. De är så jävla fina. Absolut ha kvar. Art Deco palett. Älskar Art Deco. Den får vara kvar. Jag har en Charlotte Tilbury liten kod. Ja, det är ju eventuellt då om jag kommer göra, om jag kommer göra sådana här, du vet, typ full face Charlotte Tilbury bla bla bla. Den här är ju neutral och superfin. Vilken brudpalett det här skulle vara. Ja, nej, den, det finns nog en anledning att ha kvar den. Så jag, den ska jag ha kvar. Längre bort här borta snart. Nu ska vi se här. Ska visa alla dem i en klump. Juvia's Place kommer ha kvar. Beauty Bay har kvar. Det har vi redan avhandlat. Här har jag de två julkollektionpaletterna ifrån Beauty Act. De finns fortfarande att köpa. De är jättefina. Jag kanske gör någonting mer med dem innan de försvinner. Så de kan också få vara kvar. Men sen är det då alla mina glossgadspaletter. Det här är några. Alla, nu ska vi se här. Här är två stycken till LO Cosmetics. De får ju såklart vara kvar. Men och så, det här är julkollektionpaletten från Kylie Jenner. Jag kommer inte använda den här någon mer. Jag gjorde en video på den. Det var en fin palett. Det var en fin. Men det här är det tråkiga och varför jag inte gör så mycket limiterade kollektionvideor. För att det är inget kul. Jag vet inte riktigt hur jag ska använda det efteråt eller hur jag ska resonera. Och jag kommer vara mycket hårdare den här omgången med, vad ska man säga, paletter. Utrensning, jag brukar inte vara så hård. Men det blir bara så jävla överväldigad så den får dra. Sen har jag då, jag hoppas att ni ser, ser ni här borta? Alla de här paletterna här, borta, hela vägen bak här, är glossgods. Jag vet fan inte om ni ser. Alla de här är glossgods. Och jag kommer 100% att spara alla. För er som inte vet det, jag har två stycken här, jag har en till här någonstans. Det här blir lite reklam för glossgods, kom ihåg det. För att det här är min egna palett med glossgods. Som jag fick släppa, gud det är snart, det är 2,5 år sedan. Det här är original utan printen. Alltså utan det, och här är nya upplagan när namnen står då på framsidan. Och sen har jag en helt oöppnad från originalsläppet. Som jag aldrig kommer öppna, liksom tanken är att jag ska spara. Men det här är alltså min helt egna palett som jag har fått tagit fram formula. Eller alltså, det är deras formula, men jag har fått säga till exakt vad jag tycker. Vilka färger jag vill ha, jag har bestämt allting som har med den här paletten att göra. Och det här är min största baby. Den är permanent numera hos Glossgods. Den är inte limited edition. Ni har köpt så många och den är så populär. Så den fortsätter att finnas, den finns också att köpa på Lyko. Nu vet jag att den har varit slut ett tag på Glossgods hemsida. Because you sold it out. Men den finns att köpa på Lyko. Så. Och alla andra här då. Här framme som ligger. Och här på sidan är glossgods. Och jag kommer behålla allihopa. Det är liksom min. Det enda jag kommer hårda för alltid. Jag älskar. Avgudar faktiskt. Glossgods. Och Marielle som har startat glossgods. Hon är en helt fantastisk människa. Och det. Jag är så stolt över henne och allting som hon har lyckats med detta märket. Så jag kommer ha kvar alla mina glossgods. Det här är paletten Litchi som min vän Brow Felicia har släppt med märket. Och ja, den är så fin. Den är så fin. Den är också permanent tror jag. Nej, den kanske inte är permanent, men den finns fortfarande att köpa i alla fall. Åh, det här är highlighters faktiskt. Det här är gamla Glow & Get It-paletten. Man ska ligga bland highlighters. Och det här är gamla förpackningen och det här är den nya förpackningen. Så tekniskt så kan jag, ja, jag kan faktiskt slänga ut den gamla nu då. För att den nya, jag har ju fått den nya och använder bara den nya liksom. Så den kan hamna, jag lägger den borta vid, på nästa. Nej men alltså så, och nej men jag kommer spara alla mina glossgadspaletter för alltid. För att det är någon typ av, jag är så stolt. Jag är så stolt och jag är så glad att ha någon gång fått dela det här med glossgads och fått möjligheten. Så alla paletter som glossgad någonsin har släppt är här borta. Eller i alla fall i det här formatet, alltså i
paperbacks, eller vad man ska säga. Och som ni ser är det en fin kollektion, så de får vara där och jag är så stolt. Här framme så har vi, eller här har vi lite mindre paletter. För det första, de här ska jag rensa ut. De här har jag älskat så mycket. Det är en av de bästa grejerna som Technic har släppt. Det är alltså de här minipaletterna. Men de här är gamla, så de är svingamla. Jag använder dem aldrig längre. Du ser, några är bra slitna. Jag har använt de här så mycket, ser ni hur de ser ut. Men de är gamla. Så jag kommer slänga allihopa. Jag har två stycken utav Isadoras senaste ögonskuggsläpp, eller i det här formatet. De får absolut vara kvar. Här har jag en till glitterkrämpalett från Berry M. Den är skitbra. Men jag lägger den också uppe vid glittret då. Indie Beauty kommer jag slänga ut nu. Det här, de här har varit fantastiskt bra. De är gamla dock. Jag har flera Indie Beauty-videor på kanalen. Och för er som inte vet det, så var ju Indie Beauty det märket som Therese Lindgren har startat. Men Indie Beauty är ju numera independent då och ägs inte längre av Therese Lindgren. Och de, om jag har förstått så, ska de ta bort sitt smink oavsett. Så jag kommer inte göra mer smink-content på Indie Beauty. Och de här är gamla. Kommer inte använda. En jättefin palett från Primark, men jag kommer inte använda den. Så jag stoppar de här. Sen har jag alla mina minipaletter ifrån Catrice. Några utav marknadens bästa paletter. Punkt slut. Och de kostar 50 spänn. 5-0 kronor. Säck. De får såklart vara kvar. Alla mina paletter från Wet n Wild får också vara kvar. Jag har pratat om Wet n Wild ganska mycket i de här videorna, för att jag jobbar så mycket, eller jag kommer att jobba. Ni kommer få se så mycket rolig content med Wet n Wild i vår. Alltså i betalda reklamsamarbeten. Men det är inte bara därför jag behåller dem. Jag älskar de här. Ni vet, jag pratat om det förut. Rem Beauty, Ariana Grandes märke. I don't care. Sen har jag lite tomma såna här Art Deco-dosor. Vi ska se här om alla verkligen är tomma. Några är i alla fall, vet jag. Den var inte tom, så den får vara kvar. Älskar Art Deco. Stoppa dem här. Så de, fuck. Den kommer absolut att få vara kvar. Jag tycker de gör fantastiska grejer. Men de som är tomma, jag ska inte slänga dem. För att jag kommer säkerligen att köpa mer Art Deco-skuggor genom åren. Där var tre till. Åh, den här kommer jag ihåg när jag gjorde. Ja, jag berättar mer om det en annan gång. Men de här som är då också, de är i alla fall de tomma. Fuck it, jag kanske ska ha de här. Så annars kanske jag kommer glömma bort var jag lägger dem. Nej, vet du vad, jag lägger dem tomma. Jag har, är den här också tom? Nej, den här måste ha skuggor i sig. Jajamän, den här använde jag nyligen. De här i alla fall tomma. Jag har en låda med accessoarer som jag inte kommer gå igenom nu när jag städar. Så jag lägger dem i den. Öppnar den direkt och lägger den där. Makeup Stores senaste ögonskuggspalett. Superfin. Sen har vi lite två stycken ifrån Beauty Act. Det här var sommarkollektionen 2022. Jättefin. Och det här är deras julkollektion förra då. Så också 2021 då, eller? Jag vet inte. Om jag ska ha dem kvar eller inte. Jo, men jag kanske vill det. För att jag kanske kommer vilja jämföra, som sagt, jag gör mycket Beauty Act content. För att jag tycker att Beauty Act är ett fantastiskt trevligt märke. Och det är så kul att ha ett så bra, högkvalitativt märke. Lättillgängligt som på alla Kicks butiker. Men de flesta städer, absolut inte alla, men de flesta lite större städer har ju Kicks. Så det är väldigt så här lätt, och det är gött att kunna typ jämföra med och så. Så jag tror faktiskt att de får stanna. Hello Kitty-paletten ifrån Pixie kan gå. Sen har jag några här. Det här har varit en av mina mest älskade paletter, men den görs inte längre. Det är Back to Basic Bold från Makeup Mecca. Varför tog de bort den? Den här görs inte heller, inte den här heller. Ingen av de här görs längre från Makeup Mecca. Och de här har jag använt så jävla mycket, de är så fina. Fuck, jag rensar ut dem då. Neon Brights ifrån Berry M. Görs den här verkligen längre? Tveksamt, den här är i alla fall skitbra. Jag borde kolla det. Jag lägger även den andra Berry M paletten som jag hade här uppe. Och sen har jag en Berry M Black Cherry som jag typ aldrig använt, typ två gånger. Jag vet inte, den följer inte mig i smaken. Och sen har jag en till Bright Matte. Den här är ny, för jag ersatte ju alla mina såna här, för att jag hade, de började bli gamla. Men gud, jag har två av den här. Undrar vilken som är den nya, vilken som är den gamla då? Är de exakt likadana? Har jag råkat köpa då? Den här har jag använt, ser jag. Den här är helt ny. Den kommer jag att ge till någon av er då. Jag tror att jag tittade det då.
Var ska jag lägga dig då för att jag ska komma ihåg det? Där borta. Men de här, jag köpte nya såna här för att ersätta de gamla. Jag skulle aldrig kunna tänka mig leva utan dem. De bytte förpackningar och så. Så de kommer jag skratta kvar. Och sen har jag NYX Ultimate Eyeshadow. Den får också vara kvar. Jag låter de här ligga lite så här. Det är samma sak, jag flyttar inte mina Glossgods paletter just nu. Men vi hoppar ner en våning och sen så kommer jag... Jag vet inte, jag kommer göra i ordning i lådorna sen. Eller vad man ska säga. Men jag fortsätter att rensa så länge. Okej. Okay. Alltså jag är ju en sån jävla hoarder. Här är alltså en till låda som är helt vansinnig. Jag får ont i huvudet av att titta på den här. Jag kommer ha kvar, jag låter de här ligga. Såna här saker som jag vet. Alla mina Natasha Denona paletter. Jag har brons. Jag har den nyaste som heter My Dream Palette. Alltså den är så fucking fin. Jag har min favorit ifrån Natasha Denona, tror jag. Nej, Glam är min favorit. Det här är pastellpaletten. Här har vi favoriten, tror jag. Det här är Glam. Väldigt neutral och lite kallare variant. Sedan så har jag Sendo. Jag har Retro. Jag har Sunrise. Och Love. Och Love har jag knappt använt. Den är så fucking fin. Och sen har jag Circo Loco som är i det stora formatet. Alla de kommer att få vara kvar. Jag låter dem stå här längst fram i lådan. Alla mina LO Cosmetics kommer också få vara kvar. Det här är The Golden 20s. Sen har vi Colorpaletten som jag avgudar. Vi har Spectral. Den här tror jag har utgått men den måste få vara kvar. Det här är några av mina favoritfärger någonsin i någon palett. Sen har jag Infinity Glam. Den tror jag också har utgått. Men den är så fin. Sen har vi vanliga första Infinity-paletten. Jag vill säga det också att de här, alltså bland annat Infinity-paletten och Infinity Deep, är inte de första jag köpte. Utan de här är utbytta när de inte längre är fräscha. Och jag har gått igenom flera stycken, både deep och vanliga. För det har varit en staple i mitt makeup-artist-kit. Och så har jag liksom, när de börjar bli slitna så har jag bytt ut. Ja, men det är ju ett fatt så. Sen har jag en stor palett ifrån Pat McGrath. Det här är deras Mothership Mega Celestial Divinity. Älskar den här. Den är så himla fin. Så de allihopa kommer få vara kvar. Jag kommer också behålla... Åh, nu ska vi få se. Alla mina... Jag har alla mina paletter ifrån Anastasia Beverly Hills. Ja, de är alla här också. Jag ska visa dem. Alla mina Norvina Anastasia Beverly Hills. Det här är den senaste som de släppte. Den färgglada. Måste använda mer för den är helt magnifik. Det här är alltså volym nummer 6. Har jag alla 6? Ja, det har jag. Sen så innan dess, det här är alltså volym nummer 5. Åh, den här är lite svår att öppna med mina naglar. Det är en rosa och lila palett. Helt fantastisk. Det här är nummer 1 eller? Jajamän. Det här är ettan. Som är röd, lila och blå. Sedan är det den ljusrosa som är 4. Yes, 4. Åh, de är så fina. Och sen har vi 3:an här eller? Jajamän. Åh, jag använder de här alldeles för lite. Fy fan vad jag använder de här för lite. Det är därför jag vill bli av med så mycket paletter. För att jag blir så jävla överväldigad när jag ska välja. Och så har vi då 2:an. Som är den här drömmen. Jag borde lägga dem i ordning. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Jag tror att jag gjorde rätt. Och de är så jävla stora och tunga. Det är väl det som är det negativa med dem. Men jag ska ställa tillbaka dem här. Sen har jag alla ögonskuggspaletter utom en. Och jag kommer inte ens ihåg vilken det är nu bara för det. Sedan Anastasia Beverly Hills släppte Modern Renaissance. Och det är då den här. Modern Renaissance, den är bra använd, har varit en av mina favoritpaletter och används fortfarande mycket. Vad släppte de efter den? Är vi då på Soft Glam? Jag vet inte, nej. Ja, jag vet inte vilken ordning de här kommer. Det här är i alla fall Prism, som de släppte tidigt. Det var en julkollektion om jag inte missminner mig. Sedan har vi ju Subculture. Det här är inte min första enhet ska jag säga heller. Älskar den här, många hatade den. Jag tyckte jättemycket om den, har använt den massor. Soft Glam är enligt mig den bästa neutrala paletten som någonsin har gjort. Punkt slut. Den här är perfekt till bröllop, tärnor, eller alla typer av deltagare på bröllop, baler, special occasion. Det här är, this is the moment.
Sen har vi lilla Norvina. Bebis Norvina. För er som inte vet, det är Anastasia Beverly Hills som har startat Anastasia Beverly Hills. Hennes dotter och vd, är hon det kanske? För Anastasia Beverly Hills nu, hon heter Norvina. Sen har vi Sultry, som också är en superfavorit, det är den kallare varianten. Sedan har vi, nu vet inte jag vilken ordning de här släpptes, men vi har Alyssa Ash, eller Alyssa Edwards collaben har använt den väldigt lite faktiskt. Jag vet inte varför, jag kan inte svara på det. De släppte också Riviera, den var också limiterad, supersöt. Sen släppte de Carly Bible. Åh, jag vet vilken jag inte har. Nu, nej, jag vet inte förresten. Skitsamma. Carly Bible, samma, inte så långt därifrån så släppte de också den här, det är en av mina favoriter. Det är, nej jag vet fan om det är det. Ah shit, min smak ändras så mycket genom åren, men det här är Jackie Aina collaben. Och sen släppte de då med samma person som gjorde Amerisi highlighter, så släppte de Amerisi palette. Och då testade de också den här glitterformulan för första gången, det är två stycken glitter i den. Och de två utav de senaste är Primrose. Jag älskar inte hela konceptet med två stora, men är det svårare det? Säg nu inte att allt det där var suddigt, det var det va? Snopp också. Ja, är det svårare det? Och sen har vi då en av deras senaste släpp som är Anastasia Beverly Hills Nouveau. Jag vet inte om man säger så. Jag har också deras senaste två palettsläpp, men de är inte i den här lådan än, för att jag håller på och planerar slash gör just nu content med dem. Så de kommer, I promise. Men just nu så är de inte här i lådan. Alla de kommer att få vara kvar. De står här, jag vet inte riktigt om ni, nej ni ser inte allt, men de står här längst fram. Sen så har vi längst bort, och nu kan vi börja rensa ut lite. För det första så har vi mina tre. Och återigen, jag har två stycken till. Var är de då? I do not know. Jag har i alla fall tre stycken Mothership paletter här från Pat McGrath. Och det här är Huthopian Dream, eller? Ja, Huthopian Dream, och jag kan inte läsa i det. Mothership 4 då, när det är ett I och X. Det måste det väl vara, när det är ett I före X-et. X-et. Nej, 9 måste det ju bli. För att ett X är ju 10, eller? På romerska siffror, skitsamma. Huthopian Dream, det här är nummer 5. Bronze, den som de är mest kända för skulle jag säga. Och sen så är det den här skönheten, och vilket nummer är du då? 6. Så jag har 5, 6 och Utopian Dreams. Och de givetvis, till ingens chock. Jag lägger bort dem, jag vet fan vad jag ska göra med dem. Och det är samma sak, jag behöver inte spara jättemycket limiterade edition, men jag älskar Bridgerton. Och jag köpte ju hela den kollektionen när jag släpptes, så jag har en sån palett med mig. De får vara kvar. Sen nu då, jag har Urban Decay Prince-kollektionen. Fin kollektion, men jag kommer inte använda den här någonsin igen, tror jag. Om jag ska vara helt ärlig. Undrar om jag borde göra så här så att ni kanske ser lite bättre. Ja, det är inte lätt hörni. Det här är i alla fall Prince-kollektionen som jag köpte när den släpptes. Superfin, men ja. Sen har vi alla mina Buxom-paletter. Alltså jag använder inte de här längre typ. De här, Boss Babe Dolly är det här. Och Boss Babe Betty använde jag som en tok när de släpptes. Sen försvann de och sen kom de tillbaka. Och de är inte lika bra den nya formulan. Jag vet inte vad de har gjort, men skitbra. De släppte också en, alltså de gamla och skitbra, mer än ser ut dem nu. Buxom slash Ash Ekholm, eller Holm bara. Ash K. Holm. Den var fin men inte lika kvalitet som vanligt. Den tar vi också bort. Buxoms Extrovert var jättefin, men superkonstig färgupplaga, så nej. Buxoms White Russian, återigen, superfin formula, men finns inte att köpa längre. Buxom gör ju bara fucking limiterade. Sen är det Tiki då, och jag gillar inte det här konceptet som jag pratade om innan, med ögonskuggor och ansiktsprodukter i ett, så jag tycker inte det blir så nice. Så jag rensar ut dem allihopa. Jag, Electric går ju, nu är vi på Urban Decay. Electric, den här är ju gammal som gatan, den här är liksom äldre än flera utav er som tittar på den här videon. Och Urban Decay kommer inte finnas kvar, så fuck it.
Tack för att du kikar på den här delen utav Rensa smink med mig. Det är 3 sammanlagt, missa inte de andra. Det är så roligt att rensa ut smink och jag har fått så mycket utrensat. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Tryck jättegärna tummen upp och lämna en kommentar också om du tyckte att den här videon var bra. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!